Du svennelska. Vad är svennelska? Det är ett ord du måste kunna uttala när du är lite äldre. Svennelska. Svennelska. Svengelska menar du? Jag ser kille, jag ser kille, jag ser kille. Oj. Oj, oj, oj. Det där är min kill. Det där är min kill, din lilla rövskörare. Oh shit. Wow, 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 wow. Take it easy. Vet du vad, Andrea, det där, du skulle varit med förra matchen. Aj, vilket rövhål. Jag skulle skjuta honom med en SMG och han sköt mig så att jag dog. Jag var precis nära honom. Alltså, han, den där Jakob, han sa fitta och kuk och allt. Men tyst, André! Jag är inne i en fight och du pratar inte när jag kör. Han gjorde ju det. Nej, jag säger inte det, för om jag är upptagen, då är jag tyst. Okej, visst, du pratar hela tiden. Det är seriöst! Ja! Ah. Hallå, har ni sett den här stålplattan här? Ja, men vilken! Alltså, det hade jag. Helt seriöst? Ja, Abbo, vad du är skön. Seriöst. Men alltså gud, båda skjuter med jävla shotgun på mig! För dubbelfight i fucking Team Rumble. Det här är fucking reporting. Jag ska reporta honom för där ska terrormordet. Säger du till mig att du ska stryk eller? Det var tjej, ni går. Men, det kvinna! Shut up! Fuck up! Oh. Så bra fot, du bäst! Han tar om han vinner, fan! Wow, Ninja! Få svär om han vinner, oj fan jag dog! Jävla rövsjur! Som förstår. Nej, jag lärt mig det själv för att jag sagt det när jag var liten. Oj. När jag satt i en taxi så sa jag till en taxi: du är en jävla rövkörare. Och han skrattade. Oj, bilen. Du är en rövkörare. Ja, det är faktiskt sant. Och han och familjen blev skitarga, men taxi skrattade. Jag fick den där challengen. Jag fick challengen. Två kills. Tre kills har jag nu. Fuck, en animation. Jag fick en animation av mig. Loot Lake or Snowbird Shows. Okej, okay, jag ska hitta en kist i Loot Lake eller Snowbird Shows 7 gånger. Fan vad nice. Nice. Oj, jag dödade honom. Fan, ska det alltid vara tre på mig? Kan inte vara typ två eller en? Jävla piss. Jag fick deal damage with a behov. Oh, oh my god, lock in my back. Och nu vill jag ner med 22. Nej, 30. Andrea, kan du spela? Ja, exakt. Säg tyst till mig, men du fattar inte grejen. Kunna skjuta. Jaha, Andrea, du ser mig. Jag skjuter på en berg. Och där dog jag. Jag har fyra. Suck my big. Jag tog han som ni sköt. Hörrni, André, kolla på mitt liv. Ser du mycket jag kvar? Wow! Han skjuter mig i luften. Det här är fusk. Det här är så jävla mycket fusk. Oh my god, han dödade mig i luften. Han dödade mig i luften. Fall damage. Hörrni, jag tog fall damage 13 meter och dog. Ja, vad kul för dig. Men det var bra för att han var en kille i det andra laget. Jag försökte döda mig. Nice. Men det gick inte särskilt bra för dem. Jag kommer göra en pickaxe fight nu. Psst, hörni. Vi ligger fortfarande på 67. Aj, jag fick 60 av 100. Pickaxe fight 60 av 100. Alloka bussate.
kaxi kaxi kolli med. Ja, de ligger med 109 nu. Vi kommer förlora. Yes! Yes! 80 av 100! En kill kvar, sen jag klar, broder! Jakob, jag händer sin död. Precis. Bra, bra, bra. Men tyst! Du skulle få honom en pickaxe och så tar vi en jävla kill! Du jävla äckelmadling! Nej! Hända min död! Hända min död! Ja, den andra vännen av oss gjorde det. Skurt! Skurt! Skurt, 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 skurt. Vad fan skämtar du med mig eller? Jaha, bra! Bra, 5 kills! 5 kills! 5 kills! Han har så jävla lite liv, Patrik. Nej! Oh my god, Jesus Kristus, rövkör mitt hål. Blir du rövkör mitt lilla hål? Ja, det kan man lätt. Nej! Nej, Patrik, det kallas Jakob stylen. Ja, för sig, vad heter det? Adam, han brukar säga att du ska fan i den där jävla röven, alltså inne i min röv eller något. Ja, exakt. Han är ju aldrig där in i, ja. Ja, något sånt. Du sa hej och han dog, men det brukar vara så i spelet. Nej, men vilken fitta! Oh, vilken en också är, vet varför jag säger så? För att han är nybörjare. Han är fucking default. Han är default. Han är default. Han är default. Nej, för att han, nu dog jag. Vänta, hörni. Jag är en katt. Men vi kommer kolla på mina virken. Du måste ha en kill till. En jävla damage. Snälla, Jesus. Är det Jesus? Fuck you! Jaså. Mm, jaså. Åh, vad bra det gick. Jag är i gott helvete för oss. Gick för helvete för oss. Gick. Everything I want. You are meant for me. You are meant for me. Patrik, jag fick en ny, jag är Thai 65 nu. Bra. Jag har maskinganskap, ja. Som åker ut från mig. With a park dust device is vi ska landa en dusty diven och heter det dessa park. Jag får det bara efter dig. Vem? Jag. Ja. Vem ska du följa efter? Vem ska du följa efter? Andrea. Andrea. Fan, tråkig du. Ja, men fast han har ju challenge på gång och jag vill också göra den challengen. Fast jag gör klart typ 2 challenges, eller 5 challenges per match, typ. Vad gör tjena mitt bena, så här ljuger om att han har klarat 5 challenges på en match. Tack för att du säger det. Ja, okej, ska vi slå vad? Men så får om du har fått 5 challenges klara när jag du har kört en match. Jag kom. Vet du det, Andrea, hur många challenges har du kvar? Ja. Ja. Vänta, skål igen.
jag också pratar. Pratar ni om den här gubben nu eller? Var det machine gun? Ja, jag håller på att luta lite här, vet du. Tjabba tjenare, bubben. Sitter du och skiter eller bubben? Sitter du och skiter? Fan så. Men vänta, André, vet du att jag är hemma hos dig? Jag sitter på ditt övervåning och bajsar. På riktigt. Ja, men alltså jag har ju en potta där uppe. Du vet, jag har ju en potta där uppe. Ja, men gå upp och kolla, för att jag är verkligen där uppe alltså. Jakob, vi är inte dumma i huvudet. Värld. Ja, men jättekul. Och när kom ni fram med det där skämtet för att fråga? Skämtar du med mig? Det är en bullshit. Det var jag som lurade att du skulle gå ut till det. Patrik gjorde det till mig första gången. Exakt. Kung. Så att det är jag och Patriks grej för tiden. Nej, jag och Patrik har ett tema om den där grejen. Att det är bara jag och Patrik som får säga det där till varandra. Inga andra får säga det. Den där grejen. Pleasant Park. Fan är Pleasant Park? Pleasant. Det är ingen jävla challenge. Vad är det för skit? Everything I need. Vadå ingen challenge? Andrea, hur skulle man göra? I single match. Jag har börjat med Dusty, hörni. Varför säger det? Nej, jag är här. Jag har börjat med Dusty. Och sen åker jag nu till Pleasant. Sorry, Paricandro. Sorry, Paricandro. Paricandro. Roseri, roseri, dosuri para papari para parora. Pari para rora. Va? Har ni fans eller? Nej. Nej, det har vi. Fast Andrea, fyra, det hade vi, fyra, det hade fem, vi när vi startade. 6, 7, 8. Så det innebär att jag får för den där challengen klar. Det är från min skola och det är skit. Du måste fortfarande flyga dit så att jag kommer dö när jag kommit dit. Ja, ja, det vet jag. Visst är vi snälla. 3, 4. Fitta! 4, 4. Snyggt. Fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva. Jakob, spoiler alert. Efter 12 så kommer 13, sen så kommer 14, sen så kommer 15. Nej, jag tänkte ingen kommer komma hit sen så gör jag det. Jag måste verkligen in i stormen. Det är nu Andrea. Jag har en legendary sniper. Jag har ja, om du kommer om du ger mig 200 spänn om det. Jag skämtar. April din dumma silja kan lura dig vart du vill. Haha. Jo, du får för april. Everything I need, everything to be, everything I want.
med på hur tingar ni. Jag tycker nog ändå att jag sköt mitt shot ganska bra. Skit väl i det. Så rar och vår is. Rar och vår icke. Jag ser en kille, jag ser en kille. Jävla kul för det. Yes, yes, dog mig. Vad fan? Såg du inte det där? Jag hade en challenge och jag förlorade min challenge. Alltså, killar, fattar ni mitt språk? Din språk jag fattar, Göran. Every single Harry, Ron and Margaret, I see you, I kill you. Kan du sluta ta mina jävla kills? Vadå, ta dina kills? Hur mycket skada gjorde du på den här personen då? Jag såg honom först. Du såg honom först, jag tog död på honom först. Jag gjorde mest skada på den där jäveln först. I feel you! Alltså varför tar du... En annan kille tog min kills. En annan kille tog mina jävla bög kills. Vänta. Fan, jag missade honom i luften. Bakom dig, Andrea. Yes, jag fick challengen! No, yes! Yes! Röst! Men vi är ju hemma. Jag fick en challenge! Deal damage with the pickaxe. Jakob, hur kan det vara rast om du är hemma? Nej, men jag har dödat en person med en pickaxe, jag fick challengen. Men vad fan det... Yes, jag fick honom, den där jävla icken. Jag fan mördade dig i middag. Asskrymt. Everything I need, everything to be, everything I can kill, my head. Fan, jag håller på att sätta tension på honom när han sköt mig så jag dog. Varför har jag inte fixat med ditt sten? Bra fråga. Nej du, varför har inte jag fixat med den jävla edit? Det är faktiskt på riktigt. Varför täljer han penisen? Mor. Men det finns en... Fuck you! Fuck you! Tralala. I believe I can fly. To light is gone and the blue man raises and the moon. Du tänkte gått sån I can fly. Oh, fuck off. Jag klarade ut två challenges, Andy. Hur många challenges har du klarat ut då? Jo, en, två challenges, plus snart en till. Så jävla snyggt. Vet du vad? Ada, Andrea. Vi går för ett headshot här. Andrea, jag är glad över att vi filmar det här. Helvete! Jag blir sköten av en rifle! Jag blir dörren av en rifle! Hör ni mig eller? Hör ni hur jag pratar? Alltså gubbe här! Patrik! Patrik! Ja, vad är det? Hör ni min röst? Jag hör din röst. Fortsätt gärna. Jag hör ni min röst? Jag hör din röst. Helvete också! Jag dör! Nej! Nej! Det är en kanon. Nej! Men nu! Människa! Hallå! Jag heter Jakob! Jag vet man hatar Fortnite, det är ingen idé. Ja! Ja, jag vet inte. Jävlar, jag har fyra i livet! 1000. Ja!
Ja, inga big block. Helt seriöst! Vad gör du med det? Seriöst! Var det köpta flimling? Ja. Okej. Ring till ting till ting ting! Aj, vilken bög! Det där måste smällas! Det där måste dödas! Ja! Jävla knullare! Det är det jag. Det var en jävla penisskjutare! Knullskjutare! Gettåla! Påla. Jag gömmer mig bakom en ballong. Du dör, du dör! Hejdå! Nej, men en kille dog för att jag spängde ner honom så att han dör. Abdullah. Abdullah, Abdullah. Jag fick två ådrar också snart. Abdullah, Andrea. Nice to see you, mama. Good morning, good morning. Nice to see you, mama. Jakob, kan du snabba tyst? Andrea, vill du ha en rocket launcher? Jag är bakom dig. Jag kan gärna ta en rocket launcher. Där har en rocket launcher. Någon har en heavy, någon har en golden sniper. Nej, Andrea, alltså den här ja, Jakob. Jag ska. Jakob, ge. Jag ska, vänta! Nej, kasta ut fucking rocket launchen till Andrea. Nej, han fick en sniper av mig, golden. Nej, jag tog den. Men det fanns var. Han har ändå ingen användning. Ja, jag ska avsluta. Jesus. Varför skyddar ni inte mig? Oh. Fan vad sexigt! Jag visste att man kunde ha 60 000, man kunde typ 100. Jag hatar det spelet. Ja, det är tydligt, det. Du sa ju att du hade 60 000. Ska avsluta matchen? Ja, över 100, det är liksom självklart. Vadå, jag ska avsluta matchen? Jag håller på att avsluta matchen, mamma. Men gud, jag måste få han min challenge! Han kan inte döda mig, han är för fan i mitt lag! Patrik, du måste sänka din röst. Du måste ta dig i ett arslet. De måste avsluta efter den här matchen. Ja. Hallå hörni, har ni sett hur många jävla lådor det finns här, ballonger? Som ingen har tagit. Alltså det är jävla... Så vilken bug! Ja, nu vinner de. Det är 49. Jag var en flygande sko, jag var en flygande ko i rymden. I rymden! Kanske det. Har du få på den här gubben eller andra? Exakt. Men ska ni köra, håller ni på att få den här gubben? Men vad fan? Oh, hur mycket är du? Jag kan kolla nu. Jag är på... Va? Nej, det är jag inte. Men hur fan stängdes nätet av? Jävla skit! Det är din pappa som inte... Nej, för att jag hade allting på. Men det är just det. Den här ska stängas av. Ring jävla anledning. Jag måste avsluta, jag måste få den där jävla chansen, för jag är galen. Vi ska vara bröder på pengarna och ligga vem? I sängar. Nej, Patrik. Jag tar kaffe. Det var fan som jag inte sjunger. Jag har en sunny step. Happy Hamlet. Ja, men seriöst. Tryck på ready. Sätter du på en du? Nej, jag måste till... Jag måste till... Till vad heter det? Tryck ready för fan. Tryck ready för fan.
Dildens och... Va? Vadå, ska man... Open... Kokat, kissekat, döda folk hela tiden. Vilken vacker sång. En, det var inte så mycket. Nej. Ska jag inte alls. Jag gjorde inte förra challengen så jag är inte där. För du sa ju att, du sa att man skulle först dust ut när jag var i fan där. Så det är lite sent. Nej, jag kan inte. Jakob, Andrea, jag måste ju fortfarande göra min challenge. Tack. Guldig jävla papp. Jag har en boll med min snopp. Ja, precis den landade. Svart här, även fast du tittar, även fast han har tagit på så du kan se kameran. Då ska det bli becksvart. Döda någon
med pickax. Hör du hur det låter? Ja, men jag ska ändå göra det till 100 HP, så det blir ändå inte till slut. Alltså. Men André, tänk så här, nu kan jag få första gången på revivar. Jag drar till helvetet. Vilken jävligt då. Åh jävlar. Nej, jag måste göra det. Jag måste göra det. Drar till helvetet. Vilken jävlar. Nej, det var ingen chans. Jag ville bara hänga mig ut på kanten av här. Det var lite kul. Jag gillar ju sånt. Att hänga på vägen med. Jävligt, då låter det allt. Kan jag få komma in i den här jävla ringen någon gång eller? Vad händer med den här jävla? Varför blinkar den? Kom igen nu! Mamma mia! Mamma mia, hera goa gamla trallan. Lej, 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 lej. Hej, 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 hej. Titta inte på mig. Hej, hej. Snigelmän. Vad är det? Wait.
Men då ska man gå till tre piratcamps när det är singelmatch. Eller? Baby, lipa, lam, skjuta, alla, lam, lam. Eller? Vad tycker du? Ska man gå till tre olika? Okej. Och sen? Ja. Men jag trycker på det, men nej, alltså jag blir för... Jag kommer ha 250 miljarder ping. Ping, nästa, ping, spånar, 25 miljarder ping, spånar. Vilka jävla skrejer med det. Skrejer. Fast det är inte så dugg roligt att ha ping. Vilka lejer, la. Nu. Om jag är över 1000 kommer jag logga ut, starta om och dö. Nej, dö inte, det är ingen bra idé. Jo. Nej. Ja, nu ligger den bara på 3. Men varför? Så det är ännu konstigt att man inte kan höra det. Men det är en annan hörst. Det är hur hugger man den här? Hera gåken, trandlöj, hej! Där har du rätt, dit ska vi först. Först ska vi flyga hit och döda en drak som är tjock som en häst. Sen så ska vi åka till Snobby, hur fan ligger det då? Det har jag ingen aning om. Här ni är Snobby. Vänta, hur fan kom du dit upp? Men, va? Jag förstår inte. Jag vill också dö. Hur fan kom man dit upp sen? Kanske jag hoppar själv. Vad ska han det? Det är väl lite fel utav. Eller är det sånt det? Som är Snobby. Nej, det är Snobby. Ja, det är fan här. Han och Ben. Jag säger som banan och du säger som banan. Ja, jag är trött. Det är därför jag sitter och sjunger. Sjunger i djungeln. Hallå? Så ska det ut. Jag dricker en dricka som är ett år gammal. Dricker en dricka som är ett år gammal. Den slinker ner ändå. Så är det faktiskt. Jag tror att det är någon där. Jag vet inte var. Hej då. Jag trodde att han kunde döda mig. Men tyvärr.
kuvert. Jag har mitt kuvert. Jag måste göra två och sen så. Boll! Ja. Jag åker kuvert i ett... när jag kör. Så jävla trött. Det är därför jag skyller på det. Jag är trött. Med ett kuvert. Som jag är kär. Jävla. Jag har dubblat allting. Varför då? Undrar jag. Jag är ett kuvert, döda dig på några enkelskott. Ass,
tänker att om jag dör då borde jag släppa. Och då borde jag flyga iväg på marken så att den här gubben sten dör. Vad jag åker här med mitt kuvert. Kom igen nu. Nu blir det ingen svar. Ursäkta mig, såg ni det där? Skit något ut medan så åker ni in. Det är så jävla fint. Men jag släppte ju för fan åt det där då. Någon gick iväg då. Stod i chatten. Där sitter katten. Min tratten. För här är katt. Trots! Ska det se ut? Ja, tänk. Så ska det se ut. Jag är här. Du är kär. Tralalalalalala. Ringen kom på en minut. Från och med nu. Här, och han hör mig kär i mina skott så jag ska döda honom för jag heter skott och trots jag har ont i min fot. Vet du varför då? Jag har stukat den som en katt. Tio år senare, precis kommit upp. Död. Du är stendöd. Jävla. Det här spelet. Han är död. God. Jag önskar att dricka den här nu. Fuck no. Det är jag. Mamma, jag vill tacka min pappa. Nej, vad fan gör du? Tommy Stormen. Försöker du Tommy Stormen där? Ja, Tommy Stormen. Katt, passetratt, som jag bygger in om någon anledning. Fan, skulle jag använda upp alla mina material på den här jävla haset? Nej, det... Och då flög jag iväg. Då ser jag här. Skelett. Nej, det där var skit. Nej, det var inte visst.
skit. Så tycker jag faktiskt. Ja, efter den här gamet så ska vi avsluta hörning. Så det blir det här att bra måste vinna liksom. Det vet jag, försökte få ut det där, men jag tror att någon, inte jag förstår det. Så tror jag i alla fall. Nej, ditt arsel, jag med den där. Nej, så kommer det upp på något. Kastar man en jävla bomb när man landar? Nej, det får du inte. Vet du varför? För det är ett as. Titta. Jag tog två fucking personer liksom. Och jag bara, bitch, den tar jag. Dock, så var det någon som hette Killen. Hur mår du då? Peter, hur mår du då? Tack för att du är här. Jag ska ha min mamma och min pappa för att jag har ett liv. Jag bara fucking förbannad på det här fucking spelet som fucking går och rövköra sig själv. Nej, det var lite fej. Minigun, en annan minigun som inte behöver. Hur kunde jag inte få den där killen? Oj, där kom något annat till. Oj. Den här då. Varför får inte jag några shotgun? Jag förstår inte det. Jag förstår inte det liksom du. Jag bara kunde få bort några shotgun direkt in i en ljus. Det är bra om att stå och drädda över. Knappen vill inte funka. Knappen vill inte funka. För jag skulle inte direkt stå stilla på den här gruppen av den här namnen. Han stod inte där när jag sköt honom. När jag lade andra gubbarna gå från ingenstans. Fan, vilken cool glider. Jag måste typ köpa den. Det jag gör inte jag. Jag köper inte grejer. Jag har köpt en grej. Pengar. Utom det. Om man tar bort liksom battle pass så har jag bara köpt en grej. Det har varit en bra. Snygg grej med en bil. Jag vet inte om jag berättat det här förut, men jag hatar det här spelet. Gubbe, görs där. Spel funkar! Fucking skitspel! Gå åt helvete för oss, för jag försöker. Det är jag inte fucking försöker, du dödar inte en skit, fattar du det? Bara en perfekt tid här. Som med honom.
är ju vanligt på halv två, 10, men nu är det 15. Det är nice. Det tyckte jag faktiskt var snyggt. Han dödade mig, plus, och han dog liksom inte själv av mig, så där var han. Blir man så arg när man dör, även om man dör med flit? Jag förstår inte det där. Jag vet inte vad det är så dumt. Fucking bitch, skitspel. Åh, oh, så jävla förbannad. Åh. Oh. Ja, jag tänkte göra lite challenges nu. Men man kan väl säga hej då. Glöm inte att prenumerera. Likea, eller dislikea, eller skriva någonting. Ja. Så ses vi nästa gång, och jag ska försöka låta lite piggare, jag vet ju.